Välkomna till kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på fisk. Och det kommer inte bli vilken fisk som helst, utan det kommer bli en hel fisk som kallas rödspätta. Jag ska visa exakt hur vi ska göra. Vi ska skära bort huvud, vi ska dra bort lite fenor och sen ska vi helsteka det med lite ströbröd och mycket, mycket smör. Men innan det så ska vi göra ett enkelt klassiskt tillbehör med rödbetor, lök och kapris. Och det kommer jag börja med. Så det är klart när vi börjar med fisken. Det här är ju absolut inga konstigheter. Vi kommer göra ett superenkelt tillbehör då till rödspättan. Och då kommer det vara lök här som vi kommer vända upp i brynt smör. Och rödbetorna här har ju jag kokat själv. Man kan köpa dem färdigkokta. Man går och köper så här små tärnade rödbetor som ligger lite ättika också. För ättikan i det här fallet kommer jag tillsätta så man får någon slags syra till betorna som är ganska söta. Viktigt då när man bryner smör är att plattan ska gå på medelvärme ungefär. Det behöver inte vara för hårt. När man väl börjar bryna sen så är det viktigt tycker jag att man vispar smöret så att de här goda partiklarna som bryn sätter sig i botten. Man vill ha det nötigt. Det är det som är det absolut viktigaste med det brynta smöret. Det får inte bli för bränt. Ja, här har vi perfekt brynt smör i mina ögon. Och det är doften och det är färgen. Och det är allt. Helt underbart. Bättre så här blir det inte. Ja, nu när smöret är brynt och varmt går vi med löken, rödbetor och kapris. Lite salt kan vi smaka av med och sen är tillbehöret klart. Sen går vi på fisken. Ja, här har vi då rödspätta, hel rödspätta med huvud och fenor. Jag kommer skära bort här huvudet, inga konstigheter. Och det gäller ju bara att följa efter, det är, man ser ju här att upp. Man kan ju ta en sax eller så kommer man ha en riktigt vass kniv som jag har här. Det ska ju få plats i stekpannan. Det här är ju en riktigt stor rödspätta. Jag är ju länge sedan jag såg så stor rödspätta så att vi bara skär av och så skär vi av också. Så. Och fisken kommer vi steka hel. Jag kommer att vända upp det här i ströbröd. Och då undrar ni liksom, vad med skinnet? Och jag kommer välja skinnet på. Rödspätta har ett mjukt och fint och ätbart skinn i mina ögon. Jag tycker man kan behålla det. Däremot andra plattfiskar som är piggvar, där går inte att äta skinnet överhuvudtaget. Men rödspättan går det och jag tycker det blir supergott. Och det här blir ju en enkel panering. Man kan ju panera det här i vetemjöl också, som är kanske det klassiska. Men jag kör ströbröd, jag tycker det blir lite frasigare. Så att det här är egentligen superenkelt. Det är inte bara ströbröd och båda sidorna. Och sen lite salt och peppar. Och sen är det bara att steka i mycket, mycket smör. Ja, viktigt tycker jag nu att den sida man serverar uppåt, den lägger man ner först i pannan. För ofta står den blir finast, finast stekt. Nu är det viktigt då, varm smör, bryn smör som ni ser här. Röra, steka, man får riktigt bra yta. När är fisken klar då? Det är en väldigt bra fråga. Det får man ju känna egentligen längst ner i ryggbenet. Antingen med en liten kniv och känna att det släpper eller en termometer. Men som sagt, man ska inte vara rädd att steka länge. Det är helstekt fisk, den är nystekt och då spelar graderna inte lika stor roll kan jag tycka. Helstekt rödspätta med ett smör här, med ett brynt smör smakat med rödbetor, kapris och lök. Och så har vi lite citron på och dill. Ja, en fantastisk enkel vardagsmiddag. Och väljer man då rödspättan, försök hitta MSC-märkt rödspätta. Så att receptet på det här hittar ni som ni vet på köket.se. Jag kommer moffa i mig den här utan problem. Ha det bra, hej då!